Välkomna tillbaka till Crusader Kings 2 med mig Basse ifrån Öppet Hus-gruppen. Vi har här då, vi spelar fortfarande som kung Death. Han är kung av Sverige, som i nuläget ser ut så här. Vi har gjort ett litet insteg här i Finland. Europa i övrigt, det har egentligen inte hänt så jättemycket som sagt sedan vi startade spelet. England har gjort sig lite, gjort lite erövringar i Frankrike, och jag tror att Brittany har expanderat något. Annars verkar det mesta hänga ihop ungefär som det har gjort hittills. Vi var i läget förra gången att vi förlorade ett krig i Finland under vintertid, givetvis. Man ska inte starta krig på vintern mot Finland. Och våra trupper är nu lite decimerade. Kommer behöva återhämta sig. Min tanke är att nästa gång försöka ta Kemi här uppe. Men som sagt, mina trupper behöver återhämta sig. Jag har dock en del pengar faktiskt. Jag tänkte sätta igång nu och så ska vi se om vi kan bygga någonting någonstans. Gibson till exempel skulle kunna bygga. Där, Håtuna kanske. Ett keep, varför inte? Jewel Duke Leetpold. Okej. Han är uppenbarligen någon form av rival. Eller varför skulle jag vilja duellera honom? Duke Leetpold of Verona. Han är känd mördare. Han kanske har mördat någon. Han har haft det helt själv. Min halvsyster kanske. Min fokus är krig. Duels can be considered dangerous to your health. Ah, han är inte feg. Kung Death duellerar gärna med den här gamle hertigen. Has chosen to accept your challenge to personal combat. The duel will take place in the next few days. Let's fight! The day of your duel against Duke Leetpold of Verona has arrived. As you approach the location of the fight, you realize that a small crowd has gathered to watch the event. Duke Leetpold of Verona starts aggressively, but you manage to evade and block the attacks he hurls at you. Over time, you gain the advantage, while your opponent is getting more and more fatigued. Finally, you feign a high attack, and Duke Leetpold of Verona falls for it, failing to block as you strike out towards his unprotected legs. Once injured, he surrenders. Kan då walk away as a victor och få 50 prestige och kan bli wounded. I will show no mercy. Också 50 prestige och folk blir då lite upprörda över att jag är så hänsynslös. Och han dör. Jag vill inte ha den minusen på opinion, så att jag kommer helt enkelt bara att walk away as a victor. Ja, en liten duell där i början. Trevligt. Har vi någon rolig plott på gång? Jag kommer inte ihåg faktiskt. Hold a grand tournament skulle vi kunna göra. Jag vet inte hur mina vasaller ställer sig till mig i och för sig.
Verkar gilla mig överlag, ja. Då är det inte riktigt nödvändigt. Ja, nu är de här igen i Lappland och försöker raida. Ta fram mina vasallers trupper och försöka samla ihop ett litet gäng här som kan slå ihjäl de här rövarna. De är inte tillräckligt många för att kunna belägra, som tur är dock. Det här borde räcka. Vi är framme vid år 1128. Will arrive 3 februari. Där ja. Så. It's hard being a good Catholic these days, but my friend truly shocked me when I realized we do not share the same religion. My dear friend is a heretic. Vem är det då? Skald Halldorsson, Marshal of Jämtland. My friend. I shall try to convert my friend to the one true faith. Who cares about religion anyway? I don't. Lose 10 piety. To be a good friend, I should probably learn more about this religion. Nej, I shall try to convert my friend. Skald did not heed my warning. Wrongly religion. Det var ju synd. Åland. Åh, de här får pillagea igen. Jag tar och samlar ihop mina egna trupper den här gången. Man får ju alltid minus när man anfaller över vatten så här, men det är inte mycket att göra. Åland är ju Åland, vad det är ju nu. Det är öar. Så. Vet jag inte om ni ska landstiga någonstans, det skulle ni. Jag kommer att gå och slå ihjäl er. Så att ni inte ska gå in på mitt område sen och hålla på. Dumma er. Your steward, Sörkver. Was killed by a mob of angry peasants when trying to collect the extra taxes you had ordered. Horrible! Lose 15 prestige. Och jag behöver en ny steward. Count Sörkve the Seducer. Han var greve i Gästrikland tydligen. Men han är nu väldigt, väldigt död. Was killed by rabble. Rabble. Jag undrar om det är en vinkning där. Rabble. Till South Park kanske. Jaha. Då är det hans son som är ny count. Han gillar mig. Han var rätt duktig steward. Det var ju synd. Ah, ja. Ja, du är den bästa jag har. Så du får bli det helt enkelt. Så. Vi går tillbaka till Vestva Events. I imagine the situation which became more and more intimidating with an outcome that could mean life or death. I swallowed hard and decided that I would run away! Och skriver man upp för Traiting Craven, alltså fegis. Stay put and fight! Då kan man bli brave och det är mycket bättre. There's nothing to fear but fear itself. I've gained the brave trait. Och brave är en bra trait att ha. Man får plus på sin marshal, man får plus på sin personal combat skill, vilket är väldigt bra när man ska duellera till exempel.
Ens trupper får plus i defens och vasallerna tycker bättre om en och andra som också är brave tycker bättre om en. Däremot de som har craven då i fegisa tycker mindre om en. Det kan jag leva med. Okej. Okay. Nu är du tillbaka på svensk mark och vi dispelar dig. You realize to become a great fighter you would need to get in better shape. There's a great path in a nearby woods that would be excellent for running. Let's go running. Having spent countless of hours swinging your sword, it's clear that your technique is getting better. You know the essence of every possible strike to utilize in a fight. Fight! The hard training is paying off. King Death of Sweden gets Warrior, giving the following effects. Martial plus one, personal combat skill plus one. Ska titta på den där. Warrior! This character is known for being proficient and at personal combat. Nu då. Nu ska här duelleras. Jag har lite pengar igen. Vi kanske kan... Lite training grounds kanske. Så. Well. Betrothed can married. Prins Ingegärd of Sweden. Det är... Min syster. Som är förlovad med en mycket yngre man som är hertig av Normandie. Och dessutom hertig, eller arvinge till grevskapet Kent. Åh, det är ett bra giftermål. We propose that Duke Nigel of Normandy and Princess Ingegärd of Sweden marry matrilineally. Accept. Alla barnen blir av min ett. Which is good. Chief Gunnar of Middelpart has been imprisoned by Duchess Margareta of Norland. Har du fått någon slags vansinnes... Min nephew och min nis har gift sig tydligen här. Någon gång. Och fått... Barn och bastarder... Med Bengt och Margareta, men de har helt konstiga. Mael Tolai, vad är... What the... Vad är det för namn? En lunatic. Bra... Arvingen, min kommande hertig av Norrland, är en lunatic. Fantastiskt. Murdoch Mac Bengt. Det är någon... Eländsk koppling här. För Duke Bengt är eländare. För att... han som... Är grev... Ja, importerade någon eländare helt enkelt. Så har hans son nu blivit hattig. Ja, det är det här spelet alltså. Tack spelet för att jag kommer få en... Mäktig vassal som är lunatic. Och eländare tydligen. Elandssvensk galning. Nu har han blivit släppt igen. Det var trevligt. Aha, hon tvingar honom att konvertera. Har vi något landskap som... Nej, det är... Katolskt alltihop här. Nu återhämtar sig sakta men säkert den här armén. Ah, mina två äldsta söner. Inte de som kommer ärva tronen, men de är tvillingar och de behöver education. Och educate child. Det kommer att göra det här själv, åtminstone till en början. Skulle kunna vara så att den tänkte arvingen dör, då är det bra att man har de här i reserv, att de är hyfsat bra uppfostrade. Mina vassaller är fortfarande upprörda över att jag har använt deras trupper. Det här kommer sjunka med ett i månaden ett tag.
Men det passar bra eftersom jag ändå måste vila upp och måste trupperna måste återfå sin numerära styrka. Ja. Det sker ju inte så mycket just nu förutom att jag måste återhämta mig från det här fiaskokriget då. Det jag skulle vilja ha det är kanske lite fler allierade. Jag vet inte om han då. Det är nämligen honom jag måste anfalla för att han är high chief av det här. Och Estland och här nere. Har han någon viktig allierad? Semgale. Nej. Jag har väl inga jag kan gifta bort heller egentligen just nu. Jag kanske lika bra kolla. De är döda allihop här. Min halvbror, men han är ogift, men han är biskop och ur leken så att säga. Av så många barn så är det alltså typ bara två som lever nu. Duke Tord the Lame, Mikko dog. Died a maimed cripple. Han var maimed. Och min nya duchess, Jorun the Unfaithful. Lovers Pox. Och Adulteress. Content dock. Det är bra. Det är mycket bra. Hon är nöjd med sin position. Behöver jag en ny marshal? Varför inte du, Olaf? Och då tror jag att jag behöver välja en ny commander eftersom Olaf var commander. Och då är hans position ledig och då tar vi... Ja. Borgmästaren i Nyköping var ju rätt kompetent på det. Han kan ju... träna lite truppar faktiskt. Och du kan göra lite research. Nyland? Ja, just det. Men det är väl... Nej, det är det inte. Det är bra. Du kan vara kvar där. Fabricate claim. Har jag någon vettig allierad? Norrland, Jylland, Normandy. Inga häskare så att säga, utan bara vasaller. I had to break up a fight between my son Death and another child today. Death's heart is filled with envy. Nu är man lite frestad här då. Ska man uppfostra ett av barnen till att bli ett riktigt, riktigt as? Ja, det ska vi. Den nästa son här, Death, han är ju inte, han är trea till tronen så att säga. Efter sina två bröder. Så varför inte? The other children are just selfish. Blir han envious. Sen kan jag släppa honom. När min yngsta son ska utbildas så släpper jag min äldsta son till någon annan. Som har fruktansvärda traits. What now? Ja, jag tar Python istället. Let it go. Bodisworld seeks to see Princess Euphemia the Unfaithful dead. My nephew. Han vill alltså döda sin fru. Princess of Hungary. He's considering an end plot offer from us. Om 12 dagar ska han svara. Får vi se om han slutar sin plot. Gjorde han tydligen. Count Nils of Åland has inherited country or county of Åland. Det är mycket folk som dör här nu. Den här greven dog naturlig död. 61 års ålder. Har en 3-årig son som förhärvar. Okej. Regent Ulf the Clueless. Ja, det här spelet.
Han var ju tydligen spymaster dock. Det måste jag ha en ny och Duke of Bergslagen verkar ju rätt kompetent och... Så, ta dig. Han slutade sin plott, ja. Bygga någonting i Läckö, Castle Shipyard känns inte sådär. Järlakvist är inte vårt, tror jag inte. Jo, det är det. Järlakvist är visst vårt. Men det är nog någonting jag kommer att släppa ifrån mig för sig till någon av sönerna, precis som... För det är väl... Jag har väl ett baronskap, ja. Det ska någon av sönerna få ärva sen, tror jag. Så den tänker jag inte bygga ut. Stables? Ja, varför inte? Monthly Prestige plus 4,65. Jag har utrymme för mer någon ytterligare domain. Åh, nu händer det! Margareta. Pneumonia. Och den nya hertigen av Norland. It's a lunatic. This character is stark raving mad. Han gillar mig ändå rätt mycket. Fast han är envious också. Modig, avundsjuk och galen. 13 år och kommer bli mindre om 3 år således. Vad har han för... Är han... Kinsman är han bara, okej. Okay. Just det, min nephew och min nieces son. Oj, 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 oj. Han kunde varit inavlad också med tanke på att båda föräldrarna är av samma ätt. Men det blev han inte i alla fall. Han är bara galen. Plots, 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 plots. Armén återhämtar sig. Sakta men säkert. Och min limit ökar också i och med att jag bygger ut slotten. Cohen, Boson, Kinsman, Educate Child. Ja, jag vet inte. Ska vi... Min fru här är ju rätt så bra faktiskt. Honest, kind, ambitious vet jag inte, men ja. Tavastehus, kommer det rövare igen. Rövare. En, två, tre, fyra. Varför de pratar skånska uppe i Uppland och Västergötland vet jag inte riktigt. Jaha, nu kom det ännu fler. Raiders of the Lost Ark. Nej, någon form av östfinska superrövare är det. Sluta ta mitt guld! Vakter, vakter! Allt mitt guld, eller ja, tre av mitt guld i alla fall. En vakter är en väldigt liten del av mitt guld. Då har de byggt färdigt ett keep här i Håtuna. Vad bra. Jag har inte råd att bygga något mer. Jag har inte teknologin att göra det heller, tror jag. Apropå det, kan vi investera i tolerance? Opinion penalty for different culture religion minskar, men det är bättre och religious customs, temple vassal opinion plus one. Den tar vi. Då får vi bunta ihop och slå ihjäl de här. Raiders och Raiders. Ja, det är på sommaren. Verkligen. Sluta springa iväg. Oh. Your experience in matters of war has increased, and there are many things you will do differently in future battles. What will you focus on? Master of terrain. Combat in Forest and Hills plus 20. Focus on Cavalry. Lightfoot. Heavy. Jag skulle ju säga Rough eller Cavalry. Nej, Rough eller Lightfoot. Jag tar Lightfoot. My son Death.
hardly eats anything for fear of turning fat. Temperance is a virtue. Thank the Lord for death's virtues, behind gluttonous. Gloopsk. Och Gloopsk, det är en dålig trait, men den är inte dålig på det sättet jag vill att den ska vara dålig på. Han ska vara kompetent, men ond, eller hur jag ska uttrycka det. Temperance är bättre. Så. Jag slatt ihjäl de där rövarna. Nu händer någonting. Murshad av Norland, den här galne pojken. Died comatose in bed. Incapable. Due to advanced age, head injury or other mental disabilities, the character is no fit for any kind of work. Incapable rulers must employ a regent. Han dog alltså innan han blev myndig och nu har hans yngre bror fått ärva och är ny hertig av Norland. Han är då girig, men han är inte galen åtminstone. Ja, det här spelet alltså. Jag oroade mig helt i onödan. Det löste sig av sig självt med naturlig avgång. Vi spänner det. La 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 la. Titta här. De har lagt upp ett ytterkännande om det. Det är tydligen rabatt på Crusader Kings 2 nu. Det här spelas in torsdag den 1 oktober. Så kolla in om det är, titta på det här i nätet av den 1 oktober. Så kolla in Crusader Kings på Steam. Det verkar vara någon form av rea. Åh, min chaplain har gått bort tror jag. Gått och dött. Alf. Oh, han var ytterst kompetent. Du ska ju konvertera från Nyland. Precis som din föregångare som gjorde tills han dog. Jäl. Påven har dött och ersatts av en annan påve. Pope Callistus. Som är en detached priest. Okej. Gregarious, zealous förstås. Gluttonous och chaste. Ja. Jag har sett värre på, va? Jag har sett mycket värre på, va? Vi är nu framme vid 1130. King Death är 26 år. Och kommer inte få några fler barn, skulle jag inte tro. Hans tre söner kommer att få tampas om det här, men jag kommer att nog kunna hantera det här övergången smidigare än den förra. Levy reinforcements till 1132. Ett år nu framöver så får vi 50% mer trupper i Södermanland, which is nice. Hon har fängslat min vän. Hörde du? Varför har du fängslat? Av vilken anledning? In the dungeon. Det kan vara för att han har en annan tro. Jag varnade dig, skalg. Jag sa till dig. He's been banished. Invite to court. Kom till mig istället. Du är min vän. Vänner ska man vara rädd om i det här spelet. Och verkligheten, barn. Vad är de mina vänner? I accept your gracious invitation and will join your court forthwith. Och nu är det här då med din kättiska tro, alltså. Lustful, wrath, brave, just, tough soldier. Om du bara kan konvertera, snälla. Ja, ah, nu har vi lapplång och ska plundra igen. Vassal levies. Nu är de missnöjda, mina vassaller. Varför har du kallat upp våra trupper för?
I submit your wise counsel and will convert to Catholic faith forthwith. Du gillar ordet forthwith, min kära vän Skalk. Foreigner? Ja, ah, du är norrman. Ah, för att... att dina föräldrar är norrmän av någon anledning, för att de är från Jämtland och det var norskt i början. Jag har snott det från Norge, kom jag på. Dessa raiders. I hate my life. Okay, I really do. King Death of Sweden gains the trait depressed. Inte bra. Life has lost its luster to this character. Det är också en trait som är extremt svår att bli av med, har jag förstått. Gila of Norrland Revolt has declared Norrland Revolt war for Usides claim on Norrland. Det är någon form av... någon norrländsk revolt här. Uasal är någon som... hon har startat krig för att någon karaktär som heter Uasal ska bli ny hertig av Norrland. Jag vet inte vem det är, men jag kan misstänka att det är något av hennes barn, men det var det inte. Men hur kan jag se vem det är som... defending against you. Det är två andra falanger som slåss. I don't know. I don't know, jag vet inte vad ni håller på med uppe i Norrland. Det har varit mycket med Norrland den här episoden. Can't we just be friends? Can't we all just get along? We have been attacked in Middleport. Chief Gunnar Millpod accepted, Gila Coltrans för Ångermanland accepted, Tavastehus accepted. Den här Gila har verkligen alltså en skitstorm emot Brynjolf. Trevligt. Han, du som vill ha ihjäl din fru, nu fick du barn med istället. Training grounds have been built in Gripsholm. Visst. Charge. Vad som än händer med Norrland så ska det inte vara någon jävla raiders här. My son Rincewind is aiming for the stars, the ambitious little brat. Ja, det är ju den... han är... första arvinget till, eller andra till tronen efter sin lillebror där. Och det, ja, det finns ju en viss chans att jag någon gång kommer få spela som Prince Winswin där, och det är bra att vara ambitiös som härskare. I don't feel too well. Something is wrong with me. I'm burning up with fever. My nose is running and my head feels as if someone is banging someone hard against it. Please kill me. Nu är jag ill också. Good. Crusade for Hungary. Hungary. Kingdom of Hungary is afflicted with a scourge of heresy. His Holiness Pope Callistus has decided that the impure King Andreas of Hungary has fallen, and his fallen followers must be cleansed before this black stain spreads any further. Deus vult. Catholic Crusade for Hungary.
Hungry Games. Det är ett stort alltså. Vad har han för... Lollard. Han är kättare. Catholic Heresy. Jag tänker att det är min idé. Och det här norrländska inbördeskriget är... My son Death makes sure everyone gets exactly the same amount of whatever sweets the cook gives the children. I am proud of him. Just. Men han ska bli en idiot. Eller inte idiot, han ska bli ett as. Han ska inte vara just. I am most concerned that you allow heretics as your advisors. They should be immediately be removed from position. Är du också en... Kommentera genast. Lose 50 piety. I rule in my realm. Stables have been built. Man ska nu... Tack att du kommenterade. Kan påven komma och säga vad han vill. Norrländska revolten går bra alltså. Och snart har jag återfått så mycket trupper så jag faktiskt kan påbörja det här kriget jag hade tänkt mig. Men jag tror faktiskt att med detta så avslutar vi den här episoden som jag tror är episod 15. Så jag kan ta en liten titt runt på bara en snabb titt och se om det har hänt något av så värt intressant. Men det verkar inte så. Så till nästa gång. Ha det så bra. Hej!